All right. Välkomna till SSN-hörnan. Idag har jag med mig Josef Belavasi här. Vi ska sitta och snacka lite om vad som händer i höst. Men jag tänker att vi kan börja med en liten presentation av Josef för de som inte vet vem han är. Som sagt, mitt namn är Josef Belavasi och jag är teamleader för SSNs tävlingsteam inom fitness och bodybuilding. Jag ansvarar för teamet och är även huvudcoach, vilket betyder att jag coachar även väldigt många av atleterna i teamet. Jag tänker att vi kör igång direkt och vi kommer djupdyka i några tävlingar i höst och gå igenom våra team och vilka som ska tävla där. Först ut som är om, är det 3-4 veckor kvar? West Coast? Precis. Där har vi ett gäng, jag kommer kolla på skärmen här för att få upp vilka atleter vi har som ska tävla. Och där har vi, hur många namn har vi? Vi har 5 stycken i Bikini Fitness. Stämmer. Är det några namn du känner igen? Jag känner igen väldigt många av dem faktiskt. Hur många av dem coachar jag? 1, 2, 3, 4, 5 av 7 coachar jag. Jäklar. Jajamän. Det här känns som en ganska stabil trupp att åka med till West Coast. Det tycker jag verkligen. Ja. West Coast är en bra tävling. Och det är en väldigt bra debuttävling skulle jag säga. Väldigt bra. För er som ska debutera. Den har ju gått en gång tidigare och det var ju en riktig succé faktiskt. Ja, det var det verkligen. Och vi hade ju ett par då också från teamet och det gick väldigt bra. Ja. Så. Vi hade Isak som gjorde sin första debut där. Precis. Som plockade hem allting. Overall, ja, han plockade rubbet. Det blev hans årsdag. Exakt. Sin debut. Kul! Ja, riktigt bra. Men då har vi då, ska vi börja med att gå igenom alla atleter som vi har? Det kan vi göra. Jag tänker att jag tar upp telefonen så kommer jag kika lite på hur det ser ut för de här. Vi kan se om vi kan få någon formstatus på dem. Vi får upp Emily Gustafsson. Ja, just det. Emily Gustafsson är ju en... inte en debutant. Hon har tävlat en gång tidigare på Ahlströmer. Placerade... Ja, hon kom till final i alla fall. Fjärde plats tror jag det var. Mm. Och så kör hon ju... Ja, det var ju förra året. Så nu kör hon ju sin andra tävling då. Vem är som coachen? Är det Louise fortfarande, eller? Jag tror att det är Louise. Precis. Hon har inte lagt upp så jättemycket på sin form. Vi ser här att ja. Ser bra ut. Hon var väldigt duktig senast på Ahlströmer. Smal media, man ser att hon har dietat. Precis. Såg väldigt erfaren ut. Ja. Var väldigt professionell på scen, kunde föra sig. Så jag har stora förhoppningar faktiskt. Jag tror det kommer gå väldigt bra för henne. Det kan bli jättebra. Det kan bli riktigt bra faktiskt. Nice. Sen har vi då Filippa Fjällbäck. Då ska jag söka upp Filippa Fjällbäck här. Filippa är ju då en av dem som jag coachar. Hon skulle ha debuterat nu på Ahlströmer som var i juni. Just det. Men vi planerar om att hon skulle börja med West Coast så att hon skulle få en lite längre säsong med tätare tävlingar då. Och hon är ju väldigt bra för att vara nybörjare skulle jag säga. Väldigt, väldigt välutvecklad fysik. Alltså, tror jag har för mig att hon har tränat i 2 år bara, styrketräning. Ja, det är helt sjukt vilken utveckling. Verkligen. Hon är lite som Emily, hon lägger inte upp så jättemycket på Instagram så att vi får inte upp så mycket här. Men vi vet och vi har sett. Vi vet och vi har sett och jag har ju kontakt med henne nästan dagligen på WhatsApp. Mm. Och det ser väldigt bra ut på incheckningarna. Ja, Filippa kommer bli grym. Filippa då, både, vi glömde kanske nämna, både Emily och Filippa då, de kommer ju köra Bikini Fitness. Ja. Och då är det ju senior på båda då. Sen har vi ju Amanda Berglund, en annan atlet. Yes. Coachar över henne. Hon debuterade förra året på Lucia-pokalen. Ja. Och vann den tävlingen. Hon vann det, ja. Det var hennes debut, ja. Det var hennes debut. Och hon har ju varit, jag tog ju över henne ganska kort in på där efter tävlingen och hon har ju varit väldigt taggad hela året. Och kommer även debutera på sin första utomlandstävling. Vilket blir Arnold Classic då som går ungefär två veckor efter West Coast. Exakt. Tävlingarna kommer ligga riktigt tätt nu i höst alltså. Det kommer de göra. De kommer mycket att göra de här atleterna. Har vi lite, hon lägger upp lite grann tror jag. Ja, jag visade precis en video där. Jag försöker hitta någon, vi får inte se någon där, den här är äldre kanske. Från maj. Äldre. Precis, men redan precis. I maj det ser bra ut där alltså.
Precis. Och hon har gjort fantastisk utveckling under året. Legat mycket högre i kalorier än tidigare. Yeah. Behållit mycket mer massa. Och nu är det ju slutspurt då, så vi kommer ju lägga in en växel från och med imorgon egentligen. Yeah. 3 veckor ut då. Okej, då har vi nästa atlet blir Nathalie. Nathalie då. Också en nybörjare. Hon debuterade förra året på Alströmer också. Då körde hon både bikini och wellness har jag för mig. Yeah. Jag är inte riktigt säker än. Men henne tog jag också över från i vintras. Och hon har förberett sig väldigt lång tid nu. Haft en bra off-season, gjort fantastisk utveckling. Och hon kommer ju sikta på att köra West Coast då, som första tävling i höst. Där hon både kör bikini och wellness. Vilket är lite strategiskt för att se vart hon ligger. Och det är en rekommendation jag kan göra också då, till folk som kanske är lite mellan olika klasser. Att skriva upp dig på båda, testa, kolla hur domarna bedömer och sen utgå därifrån. Och så kan du ju välja liksom vad du vill göra till nästa tävling. Verkligen. Så, men hon är väldigt redo, ser väldigt bra ut, ser väldigt bra ut på incheckningarna. Okej, ska vi gå vidare på listan? Då har vi i wellness har vi då Jessica Papp som ska tävla. Ska söka upp henne här. Jessica Papp, vår lilla wellnessstjärna då. Ja, som gjorde en fantastisk säsong förra året. Även på hösten då. Debuterade hon på West Coast? Jag har för mig att hon debuterade på West Coast faktiskt. Samtidigt som Isak. Eller hur? Jag tror det. Det var nog hennes första tävling. Och det gick ju väldigt bra där. Ja, superbra. Gick vidare och körde SM. Nej, hon körde nog i Norge. Och Sandefjord var hon. Sandefjord, precis. Så gick hon vidare till SM. Precis. Och valde att inte köra VM då, som var därefter. Precis. Jag har sett henne nu några dagar i rad här. Hon har varit på besök på kontoret och formen ser jäkligt bra ut. Alltså. Hon är i fas. Så att, det ska bli spännande att se. Kul att höra. Jag tror att hon har en storslag i en höst framför sig. Alltså. Faktiskt. Och hon har ju planerat att jaga proffskort då, det här året. Så jag är helt övertygad över att hon kommer att plocka den nu i höst. Hon är så duktig och har liksom the total package, som man brukar säga. Verkligen. Försöker hitta någon, kan vi se lite update från när hon var utomlands här med Mike precis. Ja, just det. Ja, nej, hon är så bra. Alltså. Det är väldigt bra ut. Väldigt bra. Nice. Verkligen. Sen har vi ett nyförvärv, Joey Anantachai. Min thailändska broder från en annan moder. Nej, men Joey då är en rutinerad mens fysikkille skulle jag säga. Han tävlade ju senast 2019 tror jag, innan hela pandemin. Och då gick det ju väldigt bra för honom också. Han körde ju Nordic Shape, den tävlingen som var innan West Coast. Bild från Nordic Shape. Precis, och där vann han va? För att han vann junior där och sen gick det, kom han trea kanske i senior. Jag minns inte exakt hur han placerade sig, men jag vet att jag har sett han på tävlingar många gånger. Alltså. Han brukar alltid vara bra. Skarpt. Ja, verkligen, verkligen. Och jag är ju, redan då så sa jag till honom att fan, du, att det kommer gå långt. Den där kommer jag ihåg när han slog Filip där. Ja, just det. Och sen står han där bredvid vår andra. Det är Billy va? Billy, precis. Ja, det gick bra i båda. Han vann båda, gjorde han. Just det, 2 guldar. Pang, pang. Fantastiskt. Och där var ju hans debuttävling och han är ju... Man kan ju inte alls tro att han är en nybörjare. Han är så jäkla duktig på scen. Har en fantastisk fysik. Har den här smala midjan, breda axlar. Kommer in i riktigt bra form. Precis som man ska göra. Det här minns jag. Han slog Sari. Och Sari hämtade upp han på scen. Eller vad var det inte så, eller hur? Jag tror han lyfte honom. Ja, han lyfte honom. Precis, precis. Och Sari är ju också en väldigt rutinerad kille vi har i vårt team. Ja. Som har tävlat väldigt länge för oss. Även i mensfysik så... Det är starkt att kunna slå de bästa i Sverige på sin debut. Verkligen. Och han kommer köra West Coast nu. Värma upp där. Mm. Det är egentligen alltså, en uppvärmningstävling för väldigt många av atleterna som vi har nämnt här. Ja. Det stora fokuset är ju egentligen då SM och Stockholm Classic då, som är vår egna tävling. Ja, men det som vi sa, det är en bra tävling att debutera på och väldigt bra att värma upp inför kommande precis, tävlingar. Precis. Då har vi en atlet kvar där på West Coast. Och det är ju Linda Jonan. Hon är ju också ett nyförvärv. Senaste atleten som anslöt sig till oss då. Det var bara ett par,
2-3 veckor sedan tror jag. Hade en jättebra höstsäsong också, eller sen höstsäsong skulle jag nog säga. Hon debuterade på, var det Lucia? Nej, det var inte Lucia, det var hon Swifit tror jag. Kanske. Förra året eller? Förra året var det Swifit, eller kanske körde hon SM också. Jag vet att hon slog en dansk atlet på någon tävling som var väldigt bra. Som har proffskort idag också. Säkert. Ja. Så hon körde ju, hon kör ju alltid senior och veteran. Ja. Är så duktig för att vara nybörjare. Känns som hon inte åldras heller. Hon är ju lite äldre. Ja. Tvåbarnsmamma. Jättehäftigt och väldigt inspirerande. Jobbar på heltid också, får ihop allting och lyckas tävla och göra riktigt bra på scen också. Precis, samtidigt. Så hon har plockat ett par guld också och hon kommer ju också börja då med West Coast innan hennes stora fokus då som har varit SM. Så det var den truppen för West Coast och det är en väldigt stark trupp skulle jag säga. Yes, verkligen. Det ska bli kul att åka till Halmstad. Okej, ska vi hoppa vidare på nästa tävling? Vi hoppar direkt till kanske höstens största tävling, eller? Ja, troligtvis. Ja, det är ju samma namn på de största i alla fall. Vi har ju två Arnold Classic. Mm. Både Elite Pro och både den i UK då, som är för NPC. Precis. Men det är ju Arnold Classic idag. I Sevilla. I Sevilla, precis. Och där har vi ju vår första utomlandstävling för året då. Vi har även en stark trupp där skulle jag säga. Om vi börjar då, vi kan börja högst upp då med de som vi inte nämnde från föregående. Där har vi Lisa Blomqvist. Ja. Även hon har en stark koppling då till West Coast. Den vann ju hon. Det är hennes, jag tror att hon körde den och SM förra året, eller? Ja, jag vet att hon tog overallen på West Coast i alla fall. Precis, precis. Och det var hennes debuttävling där. Tog overall i Bikini Fitness. Ja. Jag tror inte att hon vann på SM. Jag är inte riktigt säker på det. Här har vi henne från West Coast, ja. Precis, precis. Jäklar, hon har så jäkla smal midja och så bra lår liksom. Hon är riktigt bra. Ja, riktigt bra. Ja, det blir spännande. Det blir väldigt spännande. Så det här blir hennes första utomlandstävling då. Ja. Och det är ju en tävling som vi alla kommer att åka med tillsammans som en stark trupp, som ett team. Du, Rickard, har ju till och med fixat boende för alla och hela köret. Det kommer att bli riktigt fett. Men Lisa Blomqvist, hon kommer köra den. Hon kommer köra Bikini Fitness junior och senior. Ja. Som det ser ut just nu. Så jag tror det kan bli riktigt bra där. Sen har vi Amanda Berglund då. Henne har vi pratat om. Det blir hennes första utomlandstävling också. Ja. Vi har Isak Ebagnelin, våran MP-stjärna. Ja. Han kommer göra sin andra proffstävling. Han kommer ju tävla inom Men's Physique Pro då. Yes. Och det, om vi ska förklara lite kort vad det innebär. Men's Physique Pro är ju en öppen klass. Yeah. Vilket innebär att det inte är längdklasser som det är på amatörnivå. Utan det är alla längder. Alla viktklasser också. Yeah. Så det kan ju komma in någon som har kört CVB. Det kan vara någon som har kört... vad heter den andra? Men's Physique? Muscular Men's Physique. Typ. Så det ska bli riktigt skoj. Det kommer ju bli hans andra proffstävling. Och precis. Isak vann ju senast då, nu i maj, Jantana Pro Show. Den har vi här, va? Precis, där har vi grabben. Pro-debut och vinner direkt. Vinner direkt, ja. Han har ju haft ett fantastiskt år. Han har ju årsdag nu på West Coast. Yeah. Och det blir då alltså att han har tävlat i ett år och har åstadkommit så mycket. Vunnit VM, vunnit EM. Ja, det är helt sinnessjukt vilken framgångssaga han har haft faktiskt. Han har ställt till det för många. Han har ställt till det för väldigt många. Och han är nya standarden i Sverige skulle jag säga. Ja. Många hör av sig och vill lära sig posera från honom. Många kollar på hans videos. Och jag är oerhört ärad att få coacha honom också. Och du som coachar honom nu, hur känns han nu inför Arnold Classic? Han känns väldigt redo, väldigt taggad. Det här är ju den största tävlingen han har haft framför sig. Och han gör allt i sin makt nu för att det ska bli så bra som möjligt. Så ja. Jag tror det kommer gå riktigt bra. Det tror jag också. Fantastiskt. Jag är lite taggad på att se det. Faktiskt. Sen har vi Jessica Papp då. Hon kör ju också Arnold Classic.
Hon kör ju wellness där. Sen har vi Evelina Nardin, våran bikinistjärna. Tävlat väldigt mycket också i flera år har hon varit med i gamet. Har gått väldigt bra för henne. Hon har ju presterat både bra i både bikini och wellness. Precis, precis. Hon är ju en riktig stjärna alltså. Ja. Hon har ju liksom tagit både wellness och bikini scenen med storm. Är bland de bästa jag har sett på en scen liksom. Hon för sig. Senast. Precis, precis. Och hon är ju riktigt rutinerad. Hon för sig fantastiskt bra på scen. Ser väldigt bra ut varje gång och nej, hon är så bra. Verkligen. Det ska bli intressant att se på Arnold. Jag hoppas att hennes fysik kommer passa in bra där. Det tror jag verkligen. Det tror jag verkligen. Hon är ganska köttig. Har väldigt mycket muskler för att vara en bikinitjej. Men passar jättebra i det ändå. Det är väldigt speciell, unik fysik skulle jag säga. Men jag gillar den skarpt och det gör domarna också. Sen har vi Sari Gharib, våran MP-stjärna då. Kanske en av våra äldsta MP-atleter som vi har i teamet. Han har ju varit med... Sari Fitness 85, han är född 85 alltså. Född 85. Även en sån person som aldrig tycks åldras. Har en riktigt bra fysik. Han utvecklas och blir bättre för varje år som går. Han blir bara bättre och bättre. Han är liksom lite som Zlatan i mäns fysik liksom. Ja, faktiskt. Eller hur? Och... Han kommer köra nu. Han kommer haka på och köra Arnold Classic. Han har kommit tvåa tidigare på Arnold Classic. Jag tror det var 2019 eller 20 kan det ha varit under pandemin. Och så vann han en Diamond Cup också i Madrid. Han vann en Diamond Cup i Madrid. Så han är ju riktigt duktig också. Och nu senast då så körde han ju VM där han representerar Syrien. Det var väldigt häftigt att se. Och han knep ett brons där. En tredje plats i en väldigt tuff lineup, kanske förmodligen den tuffaste lineupen på hela VM. Mm. Riktigt duktig, det ska bli väldigt kul att se honom köra den tävlingen liksom. Sen har vi vår danska stjärna Muhammad Ali. Muhammad Ali som har vunnit, är det 5 proffskort nu? 5 proffskort tror jag han är uppe i. Yeah. Jag vet inte hur många tävlingar han har kört nu i år. Jag frågade han sist på tyngre där. Det kan ha varit ett 50-tal eller någonting. 50-tal tävlingar nu. Och bara i år har det kanske varit typ 20 eller någonting. Kanske inte 20 men typ 10 i alla fall tror jag. Det känns som 20 då. Det kan vara 20, ja. Nej, han är riktigt bra. Dyker alltid upp i riktigt bra form. Levererar alltid. Bland de bästa posörerna som vi har i teamet. Det är en riktig fröjd att se honom på scen. Och även utanför scenen är en fantastisk kille. Alltid god energi, sprider alltid positivitet. Och han är en väldigt god ambassadör för oss i Danmark skulle jag säga. Han är vår första danska atlet va? Han är vår första danska atlet. Precis, precis. Och vad jag vet så ska han på den SPFF-dagen och lära ut posering. Det är sjukt bra. Och vad jag fått höra så kan man bara signa upp och komma dit. Det är riktigt bra. Så det tycker jag man ska göra. Det skulle jag rekommendera till alla. Verkligen. Nice. När ska du tävla? 2000 aldrig. När ska du tävla? Jag ser fan ingenting. Jag måste byta brillor tror jag. Vi kör bara. Nej, vad fan. Yeah. Men jag vet inte, jag tänker att vi... Den dagen jag gör en comeback så... Jag gör det samtidigt som dig, tänker jag. Det skulle vara något. Kanske någon comeback på Stockholm Classic som är... Nästa år kanske. Nej. Nästa år Stockholm Classic kanske. Ja. När skulle den vara? I maj? Prata om det. Jag vågar inte säga det nu alltså. Om vi ska göra en comeback då så jag vet inte fan alltså. Kan vi kika på det? Ja, vi kikar på det alltså. MP eller? Du och jag. Eller Fit Pairs? Fit Pairs. Vem är bikini då? Nästa tävling då som kommer bli... Det blir en vecka efter Arnold Classic. Precis. Då har vi SM. Den stora tävlingen i Sverige. Den största skulle jag säga. Eller i alla fall den som har mest hype. Ja, den som betyder mest kanske. Betyder mest. Det blir svensk mästare på den här tävlingen. Precis, precis. Och där har vi kanske den största truppen i höst va? Ja, jag tror att vi är 15 stycken ungefär. Precis, precis. Ska vi börja uppifrån? Vi har bikini fitness. Väldigt många bikini fitness.
Först ut Moa Wikström. Moa Wikström. Också en väldigt bra nybörjare skulle jag säga. Hon har tävlat en gång innan. Yeah. Körde Lucia, va? Jag tror hon tog overallen. Det gjorde hon. Hon tog overallen på Lucia. Lucia-pokalen. I Bikini Fitness. Så hon är regerande mästare på den tävlingen i alla fall. Sjukt duktig, ser jättebra ut på scen. Ser väldigt... Vänta, hon har till och med en Swifit Open Junior 2021. Swifit och Lucia-pokalen har vunnit. Oj, okej. Okay. Ännu bättre. Ja, riktigt bra debut. Många som debuterade förra året som har anslutit till teamet nu i år. Ja. Som har gått väldigt bra för. Ja, men hon var, jag minns henne från, jag var inte på Swifit, men jag minns henne från Lucia då. Ja. Där var jag och alltså, hon var så bra. Mycket potential där. Verkligen, verkligen. Hon, man ser när en atlet kommer gå väldigt långt i sporten. Mm. Och det syns ju framförallt när de liksom är uppe på scen och för sig som en atlet ska föra sig. Mm. Och på toppen av det så var hon i fantastisk form också, har en fantastisk fysik, välarbetad, och jag tror det kommer gå riktigt bra för henne nu i höst också. Men hon börjar ju då med SM, kommer hon göra sen, SM, ja. Precis. Går rakt på det stora på en gång. Precis. Sen har vi ju Linda Jonan som vi har pratat om, hon kör ju senior och veteran även på den tävlingen. Ja. Vi har Evelina Nardin som, igen, ja. Som kör bikini. Precis, hon kör bara bikini tror jag på den tävlingen. Sen har vi en annan. Josefin Bilberg. Precis, en annan bikinistjärna som vi har. Verkligen. Som har varit sjukt duktig när hon väl har tävlat. Körde senast. Senast på EM har vi bilder här. Precis. En bra backpose. Ja, hon är extremt bra. Hon är extremt bra. Hon har tävlat väldigt mycket, hon är alltid i grym form. Sen har vi ju Emily Gustafsson då, som vi nämnde tidigare i West Coast. Hon kommer att köra. Precis. Vi har Lisa Blomqvist också som kör SM. Amanda Berglund kommer också köra SM. Hela det här gänget kommer här igen. Precis. Precis. Jessica Papp också. Och Joey också. Joey också. Precis. Sen har vi även Oscar Olers. Ska vi söka upp Oscar Olers? Han var några år sedan vi såg på scenen sist. Faktiskt. Jag tror att han tävlade 2019 när jag tävlade sist. Och han har bara kört MP, eller hur? Ja, precis. Jag tror att han har sagt att han ska dubblera och köra Classic Bodybuilding på den här också. Ja, han är en av de köttigare MP-grabbarna skulle jag säga. Ja, han har lagt på sig mycket massa. Väldigt mycket massa. Hade kunnat köra muscular mass fysik. Precis, här är när han tävlade sist. Ja, han är duktig alltså. Riktigt bra kille. Så nu, 3 år senare, får vi se vad som har hänt. Blir hans comeback efter 3 år då? Han har ju lagt på sig ett par kilo. Verkligen. Sen dess. Kommer nog bli riktigt bra. Alexander Paulsmarker. Våran classic fysikstjärna. Verkligen, som slog till ordentligt i våras, måste vi säga. Ja, verkligen. Han började med Battle of Sweden och sopa rent där. Precis. Vann han både Classic Fysik och Classic Bodybuilding? Det gjorde han. Precis. Hade de bästa posör? Jag har för mig att han vann bästa posör. Han vann bästa posör också, precis. Vi ska se om vi kan få något klipp på när han poserar. Här har vi något. Det här är bara 2 dagar sedan. Och han är en av de grabbarna som har varit med länge i teamet, eller hur? Han har varit med väldigt länge. Och det var första gången jag såg honom på Battle of Sweden. Jag såg han backstage, jag hade ingen aning om vem det var just då, men jag minns att jag var paff när jag såg honom på inregistreringen. Han såg så jäkla bra ut. Och det var ännu bättre när han väl var på scen och hade fått väldigt trevlig kille också. Jättetrevlig, jätteduktig. Det ska bli intressant att se på ett SM. Jag tror inte han har kört SM tidigare. Nej, precis. Han kör mot The Big Boys på SM. Det ska nog bli jäkligt. Han är ganska ung också, eller hur? Jag tror det. Han är inte junior, men nästan. Ljus framtid. Okej, vem har vi sen? Antonio Bengtsson. Han ska upp på SM igen. Just det. Han körde VM senast.
Precis, han körde SM och sen VM. Precis. Och på SM kom han tvåa. SM kom han juniorbyggningen. Skitduktig alltså. Där har vi bild på honom från SM. Så riktigt bra ut på SM. Det var hans debut, kan vi säga också. Ja, det var det. Det här är hans debut. Okej, okay, okej. Okay. Det är en bra start. Det är jättebra start. Han var riktigt bra. Han var riktigt bra på SM. Jag minns. Så nu har han haft nästan ett helt år på sig till att förbereda sig för det här årets SM. Precis. Vi får se. Vi har två grabbar kvar. Vi har Daniel Terranova. Då ska jag söka upp han här så att vi får se en bild av vem han är. Grym grabb alltså. Ja, han är ju veteran. Och har tävlat väldigt mycket. Också en sån som ser väldigt ung ut i sin fysik. Ja. Välarbetad men väldigt liksom fin fysik. Väldigt fin hy. Ja. Väldigt fina muskelbukar. Får jäkligt bra flex. Han är 46 år. 46 år gammal och... Ja. Han har också varit med i teamet väldigt länge. Han har. Ja. Bra ben, bra bröst. Ja, han är riktigt bra. Alltså, så snygg fysik alltså. Brukar gå ganska bra för honom med, eller hur? Ja, han brukar alltid vara med där i toppen liksom och ställa till det för de andra. Precis. Riktigt bra vakuum också, va? Han har ett grymt vakuum. Man får se det på den här videon. Och där är han inte ens klar liksom. Får in midjan bra där. Nej, det är riktigt bra. Han ska behöva bli lite mjukare i poseringen bara. Lite så. Mjukare, ja. Men det kommer. Men den feedbacken fick han senast tror jag. Så han har nog jobbat upp det ganska bra tror jag. Yes. Till den här tävlingen. Ska vi se, vi har en kille kvar. Anton Rosendahl. Den grabben alltså, fan. Hans fysik gillar jag. Ja, jag med. Den är så snygg. Alltså, hade jag varit en byggare, jag har ju tävlat i mensfysik tidigare, men hade jag liksom hållit på med classic fysik, om det fanns på den tiden, eller bodybuilding, yeah, så hade jag nog velat ha hans fysik. Alltså, det första jag tänker på när jag tänker på hans fysik, det är hans jävla ben. Alltså. De är sjuka. Ja, väldigt, väldigt bra. Alltså. Och så smal midja, grova vader. Grova vader, snygg vakuum. Också en sån grabb som är liksom i ganska bra form året om. Tävlat mycket. Jag tror att han var tvåa på SM sist, va? Exakt, silver förra året. Så han är väl ute efter det guldet då. Och han kör både bodybuilding minus 75 och classic fysik. Precis. Också en av de äldsta atleterna vi har, eller hur? Varit med mycket, va? Han har varit med mycket, men jag vet inte hur gammal han är. Inte äldsta så, jag menar alltså i teamet. Han har varit med i teamet länge, precis, exakt han precis. Varit, verkligen. Så vi har ju ett par atleter som har varit med, ja, redan innan jag kom med liksom. Ja. Och det är de här... Riktigt bra, grova armar. Ja, han är riktigt bra. Han ser redo ut. Haft kontakt med honom med och han är väldigt taggad. Och jag tror det kommer gå riktigt bra på SM faktiskt. Ja, det där var hela truppen för SM. Det var det. All right då, och sen då till vår... Nu kommer höstens största tävling. Det skulle jag nog säga. Stockholm Classic, den 22 oktober. Och den är, har vi väntat på väldigt länge. Ja. Skulle jag säga. Den skulle ha blivit av för 2,5 år sedan. 2,5 år sedan. Men då var det corona som stoppade oss. Och sen dess har vi avvaktat lite och nu känner vi att nu är ett bra tillfälle att köra igång med den här tävlingen. Precis. En tävling som vi och SSN arrangerar då. Precis. Var kommer den vara? Den kommer vara på ett ställe som heter Magasin 9 i Stockholm, Frihamnen. Frihamnen, ja. Okej. Okay. Bra läge ändå. Bra läge, den går ju där, det är där båtarna går och slussas ifrån. Så att nere vid vattnet, okay. Fin location. Kommer bli väldigt bra där. Och den planeras för fullt? Planeras för fullt. Vi håller på att bygga en väldigt häftig scen. Jag ska inte säga så mycket om hur den kommer att se ut och sådär, men vi ska göra något annorlunda i alla fall. Något annorlunda, ja. Någonting som inte har setts tidigare i Sverige. Ja, men precis. Vi vill göra någonting så att det sticker ut och precis. Blir något lite extra sådär. Och framförallt en väldigt rolig upplevelse för alla atleter som ska köra också. Ja. Och vi har kastat in prispengar här också. Det har vi gjort. För det finns 50 000 kronor att tävla om. Det har vi gjort. Det är stort. Det är bra. Det är riktigt bra. Men vi kan gå igenom listan där. Vi har ju några atleter där som vi har nämnt tidigare från tidigare tävlingar i höst. Mm-hmm. Men vi kan rabbla igenom dem. Vi har ju Moa Wikström,
Vi har, just det, vi har Anton Önepus som är våran community manager faktiskt. Exakt. I SSN. Han kommer göra sin debut där och jag hjälper honom till den debuten. Här har vi Anton. Precis. Och han skulle ha kört förra året men ja, valde att avvakta och siktar då på Stockholm Classic istället. Och det går väldigt bra för honom. Väldigt bra. Han har gjort ett väldigt bra förarbete. Lagt på så mycket muskler, ser jag här. Väldigt mycket muskler. Gjort ett jättebra förarbete själv. Han är sjukt duktig, sjukt kunnig. Ja. Och sen har jag tagit över rodret då för att komplettera lite grann. Ja. Men han är sjukt taggad och det kommer bli svinkul att få se honom äntligen på scen. Han kommer ha ett stort team bakom sig. Väldigt stort team bakom sig. Verkligen. Faktiskt, faktiskt. Sen, vi fortsätter. Vi har, precis. Vi har ett gäng atleter som vi har nämnt tidigare. Daniel Terranova kommer köra här igen. Vi har även Lisa Blomqvist som kommer köra. Amanda Berglund kommer här igen och kör. Jessica Papp ska även vara med här. Alexander Paulsmarker, Antonio Bengtsson och så har vi även Joey här också. Joey också här, ja, precis. Sen har vi ett par... Vilma, är en debutant eller hur? Vilma Cesar är en debutant. Det är en tjej jag har jobbat med nästan 2 år tror jag har förberett henne. Okay. Kanske en av våra yngsta atleter. Yeah. Jag tror hon fyller 18 precis innan hon debuterar. Åh, jäklar. Ja, så hon är väldigt ung. Väldigt ung. Går fortfarande på gymnasiet liksom. Hon ska köra body fitness. Hon ska inte köra body fitness, hon ska köra bikini fitness. Bikini fitness. Hon har skrivit precis. BF. Men det är bikini fitness. Ja, hon menar bikini fitness, okay. Givetvis. Så. Ja. Hon kommer köra den, jätteduktig, har utvecklats väldigt bra. Hon är ju lite, hon gör ju lite rookie gains som man kallar det. Yeah. Så hennes utvecklingskurva är bara rakt uppåt liksom. Svarar väldigt bra på allting. Jag försöker hitta några bilder här men hon är inte så frekvent på att dela. Så att vi får avvakta och se helt enkelt. Vi får avvakta och se. Så men det ska bli kul att få se henne äntligen på scen. Yeah. Hon är väldigt taggad. Sen har vi ju Camilo González. Camilo González, en gammal vän till mig som jag har coachat i flera år tidigare. Just nu coachar jag inte honom. Han har någon okänd coach. Han ska göra sin andra tävling nu då, så att han tävlade på Lucia-pokalen 2019 eller 2020. Okej. Okay. Så att han kommer tillbaka nu med mera massa och ska... Vad är det han ska köra? Han är lite osäker om han ska köra bodybuilding eller classic fysik. Han är okay. Liksom lite mittemellan lite där. Mittemellan, ja. Okay. Han har jävligt bra ben. Kan vi få se någon bild på benen? Han är inte världsbäst på att lägga upp bilder på Instagram. Många är väldigt low-key alltså. Ja, verkligen. Folk vill göra en grand entrance liksom, ja, i sina fysiker, känns det som. Så det återstår att se. Kul! Och sen de andra då, de har vi liksom, ja, pratat om. Verkligen. Det kommer fler tävlingar sen också. Vi har ju Swifit, det kommer ett VM, det kommer Lucia-pokalen. Men ja, vi får se vilka som ställer upp där. Det kan ju trilla in fler. Så att... Det är ju så, alltså, ofta när folk liksom tävlar och så får de smak för det. Ja. Så bestämmer de sig liksom väldigt spontant att ja, men jag vill köra nästa vecka igen. Eller... Mm. Och då kan det ju bli att folk fler ställer upp på de tävlingarna som är i höst. Men det är ju, vi har ju ett par... Alltså om det ser ut på VM nu till exempel så vet jag att Fredrik Ström är kvalad. Han är kvalad, precis. Han är kvalad. Och vår stjärna Chani också är kvalad. Chani är också kvalad, precis. Precis. Och det kan ju tillkomma fler där på ett VM också. Precis. De kvalar ju från EM då. Som var nu i maj. Precis. Precis. De placerade väldigt bra båda två. Så... Nej, men summa summarum, det är en fullspäckad höst alltså, måste jag säga. Ja. Och väldigt starka trupper till varje tävling. Ja. Och jag har stora förhoppningar. Jag tror vi kommer plocka en del. Jag tror att du kommer få hänga kostymer på kylning alltså. Ja, det blir det så, tror jag också. Har vi kommit överens om vad det blir för kostym på Stockholm Classic? Oj, ska vi avslöja det? Ja, alltså vi kan ju fråga lite grann vad folk tycker. Vad tycker ni?
Svart kostym, orange slips. Det hade varit snyggt. Det hade varit riktigt stiligt. Ja. Eller vit kostym, svart skjorta, orange slips. Ser vi ut som de här whey-burkarna? Eller? Eller ska vi ställa till då och köra orange kostym? Oh, den är ju bra. Den är ju bra. Gå runt som The Mask liksom. Matchande hatt. Det återstår att se. Ja. Nej, men det var bra. Och fan. SSN-hörnan. På återseende. På återseende.